är grön. Ja, jag är grön. Aina tar den så mycket hon kan och jag tar resten. Kom igen Aina, du grejer det. Bra tjejen, och jag tar resten, inga problem. Piece of cake. Jag typ druckit fyra såna här innan du kom. Jag går in och fixar. Mm. Och så bara njuter du av den härliga luften en stund. Du tar mening, jag vill ha en i köket också. Ja. Mm. Jag tänker inte lämna dig här ute. Jag vill jättegärna ta med dig in. Jag har fått en klänning. Skit i den. Vi stänger dörren. Skit i all pant. Ja! Oj, här är det Henrik. Vad ska vi blanda för någonting? Jag tänkte att vi skulle blanda en drink till Trams Frans. Ja. Med... Jo, Trams Frans. Men det är till mig. Nu är det ett avsnitt. Mm. Jag vill blanda en drink till dig med Bacardi, Malibu, Blue Tropic. Den var framförallt snygg också. Den är jättesnygg. Men, jajamensan, det har vi ju. Grejerna. Tant Anna är redo här, vet du. Ja. Kanske sådär som är ganska stort. Har du det är bra. Det tycker jag är vackert. Ja. Jag vet inte vem det är som har varit här och kladdat ner mina flaskor, men det gillar jag inte. Så. Nu ska jag hämta is till dig, Aina. Kan jag göra någonting så länge? Nej, Aina, du ska bara stå där och vara snygg. Hur kändes det när den där jävla råttan släppte bollen? Alltså, helt ärligt, det jag tänkte på då var att jag tyckte han var så ful. Visst var han? Alltså, i ansiktet. Visst var han ful? Du märker att jag har inga mått. Nej, men det gillar inte något. Jag går på... Det är med känsla. Jag går på ren känsla. Ja. Och när spriten tar slut, då hittar vi på något annat. Fasiken, vilken ful stil att göra på det viset. Stryk ska skit ha. Nej, men så han är typ bort utomlands sen dess. Ja. Flytt landet. Ja. Land med pest eller någonting. Något land med pest. Mm. Yeah. Åh herregud, och här ramlar mina jordgubbar åt skogen. Ska vi tvätta dem lite? Ja. Yeah. Vi måste... Det som jag gör nu då, det är att jag tillsätter lite frukt. Om du tror att jag inte får komma till din lilla flicksnärta. Du vet vad min grej är, va? Vadå? Pussas. Åh! Oh. Gillar du pussas? Ja! Tycker du om det? Ska jag få en puss? Kan vi ta en puss? Okej. Okay. Kitching! Utav helvete i huvudet! Så att när man går hem, då ska man inte ens veta vad fan det var som det där är precis min smak på drink också. Skål och hjärtligt välkommen till Annas drinkskola. Jag gör ju allt med känsla och kärlek. Så säg ärligt vad du tycker. Den är stark. Och den är snygg. Och det är 10 poäng för mig. Åh, skål igen. Du är väldigt snäll. Jag kommer absolut att unblock you on Instagram. Du, den är sjukt stark. Jag får inte ens dricka mer. Du får smaka mig. Tji fick mig. Jag trodde att de kunde lura oss. Jag har druckit en halv drink och det var det jag fick smaka dig. Jag är redan full så du har druckit 7. Fast grejen med mig, min tanke är att har man varit på så här lite mys hemma hos mig, då ska man på så här dubbelsteg hemma.